hur jag var när jag var yngre. Ja, jag var väl bråkig. Jag var helt galen. Trodde att jag var något som jag inte var. Typ så. Kristoffer, förlåt. Jaha, nej, det är bara för mamma. Förlåt för allt fuck man gjort. Har du haft den länge? Min pappa dog för 13 år sedan. Då flyttade jag med mamma som fick stroke för 14 år sedan. Så det är väl typ en anledning till varför det inte gått så bra i skolan. Det har inte funnits någon där eller så. Jag har väl alltid fått göra som jag vill och det har inte varit någon där som kan säga någonting åt det. Jag vet att inget blev som vi tänkt oss. Även fast jag lovade dig att aldrig sluta kämpa för vår skull. För jag vet hur det känns när krossade hjärtan ska lagas. Och sprickorna de måste limmas ihop. Det jag är mest stolt över är väl att jag, Ludvig, Axel och Noel får göra våran grej tillsammans.